Jesus min Herre ui Betlehem lå ui øyne kropo og fatakum strå føtter til spott og til sorg her at få elskar jeg med elskar jeg med elskar jeg med føtter til spott og til sorg her at få elskar jeg med Sådan. Dejligt. Klart. Tack. Ja. Ganska gott, Anja. Ja, tack. Brukar du lägga mjölk? Onka mjölk. Okej. Så jeg sa du bakker sjølver. Ja, ja. Du alltid du har bakket pandrød? Nej, jag prövade för att Maria tog. Alvara? Jo, det är kanske bröd. Jag hade ju bröd innan Sverige. Du ofta gjør døvre og så åren. Ja, det är just. Du gjør alltid at gjøre. Du gjør det ikke mat. Og så ditt samla ost og sånt. Ja. Familiene. Ja. Tid mat vi. Är du bra att baka något annat? Oj, här. Ja, bröd. Ja, brukar du det? Ja. Tandpyramiden är han öjnaste, eller vart han pyramiden, eller vart han gräs? Ja, konkagröt. Det var som konkagröt. Här funnet där skatter, masker och alltså. Ja. Men gå se att han som gör det var Keops. Ja. Ja, det är sant, ja. Keops pyramid. Så det lyser om det? Ja. Ja. Det är ösne. Ja, så. Det är allmän mätta, va? Ja. Jag var inte när fylla där i fylla där det var så kallt. Ja. Så säger jag att inte längre du ser i färgen. Ta på folk i husen som vi gör nu vi centralvarma och husen som jag de tar förtätt så väl har vi det isolerade, ja. Ja, nettopp. Ta var det gestor och mist och onka gärtlykter och Det minns var man jag. sjuk och så väl sluckligt. Det minns jag väl. Ja. Sjuk och vetren alltså från ett doktor någon. Jag minns att inte var körande bil till Tofter. Och inte väver. Nej, det manglar Petter Lamparöj. Det var körande ut här och från Toften och in på Lamparöj. Snett. Detta kan servera på när vi ska få någon. En månad då. Det ständer vi till horen i Airport som du bor nu. Det är huset som Maria bor i som tittar på som han till det gift. Ja. Eller är det gift. Men typ att och sånt det är när vi här. Ja. Ja. Ska vi pojka? Eller du pojkar? Ja. Hattar är ner i husen. Ja. Här är det fötter. Och var det tvärs alltså det hade två hus. Två boiler. Ja. Ja. Var det här östen två? Ja. Vi bor i Norrränta. Okej, det Och jag och David bor i Sunnarränta. Okej. Och hattar öde nu Jeris vi 14 och 16. Ja. Botjaner Elmar och Per bygger vi här nu.
Okej. Hattar är så nere ger i sålda för det. Och här så blev byggt. Ja. När blev här så byggt? Jag alter upp byggt det. Persmi till Lexojan, det var inte akkurat. Ja. Jag David Appi är född i 1804 trus. Okej. Jag räknar vi tog att det var näka åren här. Ja. Att husen var byggt. Här uppe är väl öppning. Ja, det är 8 Maria. Ja, det är Maria. Så jag är Fina döttrar där som vi har. Ja, nettopp. 4 döttrar. Men husen är brått självande. Ja. Botjan är som är byggt det om på bråck av det. Ja. Så det är faktiskt något, men grunden är akkurat den samma. Ja. Det byggt jag grund. Ja. Det är det. Så tar det. Ja, men nu björk apparat. Ja. Det är den sista till julen. Vitt. Är det något gör? Nej, det är gammalt. Men jag minns bara länkar till så igen. Eller alltså som jag minns så har du haft en svår målningar. Jag vet inte någon. Det är så en av dem. Nej, ja. Du finns ju där, det köpte där. Jag köpte den. Ja. Varst du kvärt där ojta? Att det heter Jeftament. Ja. Det är så flott. Ja, så heter här var inte inga heter var. Han schack i Lerfoss. Ja. Jettan och röjen säger du? Ja. Men den minns jag också. Ja, vet du vad goda viner han schack i det är det goda viner. Ja. Mamma den fick han från Bäck. Sissel. Ja, Bäck är väl där till om ja. Ja. Och han tar klockan, hon är också slinek vi gör med. Ja, det är silverbrillopsgava, det är ett silverbrillop. Ja. För gott 35 år så igen. Okej. Gåva från kron. Från botten då. Ja. Bara upp ett. Ja. Alltså han kan slä ordla pent. Hon har slä. Ja. Jesus min Herre och Golgata trä köpte med tog min sal frälst i det underfull nåje värde loj fire med ja med loj fire med ja med loj fire med ja med underfull nåje värde loj fire med ja med Og i dag er jeg og vi ikke appa min i Saltafire. Og jeg får spørre han noen spørninger. Han er veldig så bøynasammer har sagt ja, at jeg kan komme inn og vidje han i hans stove. Og han var født i 1926. Det er nok så lenge siden. Og jeg har hørt mamma til ångte sagt hos det var at halda jul til jeg var lite. Nå at jeg spørre han hvordan det gjør det til han var lite. Ja. Det var sikkert sindre øvelse enn i det. Det är helt visst. Det är helt säkert. Ja, som säger han så är det född 1926 så vill det kan jag inte minnas några till. Men det som är minnes självor till för att jag var en 4-5 år. Och det var så helt åt nettopp ta till är då i pappan. Som de flesta vita, vi Emanuel och två pojkaransar och nekver är det sortförinkar. Så då gick bort så vi när slå upp.
Vi Manuel, ja. Ja. I Solan. Och i april månad 1932. Och så, och en storm i april månad. Ja. Ja, sant. Ja. Och tar vi hem. Vi fotlom skipet så att det män som hade Säter. Så tar kom i chatt. Och här kom att sätta preg av alla nockar uppväxt, alla min uppväxt. Ja. Helt säkert. Så att åren till jag minnes är faktiskt inte till några jul. Så du minns inte att det är vi mamma och pappa och böd halda jul? Nej. Nej. Och så väldigt 1932 till det ringaste tog i hemmen kan man gott säga. Ja. Så jag tar bankakrasch i New York. Nettopp till året. Ja. Och till rakt i ösene förrige. Så att det var smaligt i ödlun husen, ikke bare sjokken. Men det kanskje var en ringa sjokken, tog jeg at vi var negg syskjen. Vi var 5 født, det eldste var, Lea syster var eldst, hun fylte 90 år til år. Hun fødte 23. Og det var faktisk ikke. Jeg tenker, det var nekka lykke i Øtland husen, men som jeg også ofte har sagt, at det var godt forhold i bygdene. Hilde vel sammen, og særlig av syskene til mamma. Det som jeg sier, Janne, vet jeg, at vi var 5 født, men Lea var eldst, og Per Bodje, som yngst, var ikke født. Han ikke født for i august, samme år som pappa døg. Ja. Men mamma Bodje, alla Jakob var bønte, og han var god over Jakob, så mamma var syster hans der. Og det som jeg minnes av julen for eksempel, det var at vi fikk alt og akkurat fra hånden. For eksempel, det var vanligt at jeg juleær. Ja? Ja, en hampelig gav vel at den gikk ikke etter til jula. Og så var hun tidsen, og så fikk de fekstkjøtt som alltid sa juleærene. Og da fikk vi alltid et stykke fra hånden. Det er alltid jeg minnast. Ja. Og det samme at jeg kjøttet var tørst, så fikk vi det alltid akkurat. Men han var ikke vel fyrir helt og til at lønnen til arbeid det var ikke at vinna så det spjalante. Og han var ikke sjå med det som er minnest. Han er ganske verig til sjøs, men ikke ta. Så jeg tar alltid han neggbød. De var neggsysken. Kvart var det 5 dronger og 2 jenter. Ja. Så han er i størst hus også. Ja. Og kone hans har vært deg 2-3 år en pappa døg. Så. Han var ikke med oss. Ja. Ja. Det var 2 syskjen, 8 folk vi. Ja. Nekvom bøttene. Ja. Ja. Og så en annen systermamma. Ja. Hon miste også mannen vi Emanuel. Og det var luffa i klovan. Ja. Han døg i øsene ta. Og nekvar er. Det er en nok så stortlig henting som jeg minnes. Det er kanskje ikke noe jævla litt. Men det var en gammel kone lampa. Døtter henne var gift selv derfor. Hun gikk ofte i middelen. Og så en dag jeg husker at jeg har vært ta en 4, 5, 6 år kanskje. Jeg var ikke for en skole. Så spalte vi trutje dronger av en som kom forbi. Og hun fortalte det selv 4 døttesøyne ta hun kom. Hun var gift ved Marius Hammer inn i fløt, døtterne. Dette var Elsa Kinn som vi kallet det. Og hun fortalte så for mamma. Og hun ser det seg trutja smadrøntjene. Det var Rasmus Klova, han var sin yngre enn jeg. Og Jota til Mampodja. Han var sin eldre enn jeg. Det var 8 år, ganske middel nok.
Och så kom hon alltid gav vi böten och så spurte hon, jag hade spurte mig först, gav hur ska jag pappa då in, spurte jag mig. Han är Per, säger han. Han är dig och var sikna, så sikna jag med. Och så spurte hon Rasmus Klanen, jag gav hur ska jag pappa då in. Han är Samal, han är dig. Hon var så ring om det här, så tänkte jag, nu ska han inte bränna sig. Så spurte hon Jota, hur ska jag mamma ta in? Hon är ett enka, men hon är dig, säger Jota. Det är synd. Ta säger hon att hon är yngst, hon inte är i sport. Ja. Men så läs veta ta. Ja. Så läs veta ta. Men det första som jag minns till julen är det. Jag vet mig om att jag var svänkur. Men när jula mat som så. Det vet jag. Köttstycker från Mamboja. Det finner vi så. Och kanske sin till att hon kött i ösene. Brei halte vi dotter nästan alltid, men ikke alltid margarin. Og det var så mäteren, og kvært høtte til sopan og annat. Det var særlig å säga på, det fikk vi forskjellige steder. Og det ble så råta, og det la og hodge laksaret. Inte var passliga råte så strejk mamma haren i automon och vaskade det väl och så kokade vi sopa. Och det blev näggvet. Ta om häste och om mjöl. Och vart att sälja, hade tid det är sådan som nu att det var sälja jula afton som var en. Nej, det minns inte till. Det minns inte till. Nej. Ja, jula afton jag var ganska myntlig där. Ja. Och då pittan jacka? Nej. Nej. Slett inte. Jag vet just det rinliga oss. Ja. Vi hade vet tänk oss det rinliga oss. Att jag köpa en packa sån och klön och det minst. Ja. Klön och det rinliga oss och sätter det ganska forskjelliga ställen. Hade det julaträd? Nej. Nej. Omgång till julaträd privat. Det första som minnes julaträd, det var själv. Det var jag inte större. Ganska något år, hvis jag kan säga något års till. Men inte säker akkurat när det var, men det var så. Sen kom man det här julaträd och gjorde det hon alla för bötterna särskilt. Ja. Ja. Det är helt rönast. Jag vet inte om några andra här julaträd, men här kom vi så inte. Nej. Det var sikkert. Men allt som vi minnet at julen fikk vi alltid akkurat nødt klæder. Akkurat trøtjer og kanskje bukser og sånn. Var det til, altså, var det pakka inn og så fikk det som gav opp? Det minnes de ikke. Nei. Halde ikke. Hver skulle gavene være, ikke juletre, ikke nær. Ja. Det var ikke nok som byrja ta. Nei. Hvordan er ikke dikken? Slett ikke. Ikke nøkken alt. Nei. Ikke nøkken hus. Nei. Så at jeg gikk inn i forskjellige hus og tykker ikke at det var nærmest det. Hvordan var så, altså, jula høgt og igjen? Altså, det var så å si, det finner ikke sin del gav mat, mer enn mannligt, eller sin del kjøtt og utklæder. Ja, det var dette her kjøttstykker som man bare sa til. Vi hadde ikke råd kjøpe det. Nei. Det var ikke kjøpt, og vi hadde 80. Men vi hadde kikk, vi hadde mjölk. Pappa jeg finner ikke gjøre, og jeg vet så mye at jeg... Så kikk var alt, og det som jeg minnes. Ja. Og det var gift og i 20 år. Ja. Så han er velt. Han skal finne ikke gjøre år. Det var gift i 20 år da han døde? Ja. Det var ikke lunch. Nei, det var ikke lunch. Så var hun ikke alt sitt liv? Ja, han var 23 år til han ble lunch. 23 år gammel? Ja, hun ble knapt 54. 54 år, ja. Ja. Hun døde i august, men ble 54 i oktober. Hun er blevet 38 år i oktober til år som pappa døde.
Det var ungt. Ja, det var ungt. Ja. Men på ankra matta så visste de det lugga att det var ju och var det så och sattne så blev det som du säger 2 år gammal så hade det fest i salen. Ja. Och så som myntes det till att det var han tog in till och Jesus var fötter. Ja. Det fick vi det väl vi. Det Så mötte då- var ju alltid. Ja. Och i salen. Ja. Och helt till sunko jolla sommar. Ja, det rocknar vi. Mhm. Det rocknar vi. Hur gammal så var det ta ju där börjar jag inte mer vi och sån gåvon eller pynt eller vad ska kom först. Jag tar var det rättliga vuxen. No. Ja. Det är alla min ungdom. Jag pleier säga att jag var ung att jag var teenager. Jag var barn Ja. och så var jag vuxen. Jag var äldste av barnen. Och gentarna var lea för att havna kring skola. Da hon var 15-16 år. Mhm. Og Rutt var ikke han ikke fast og Gunnarsson. Hon var her flere år. Mhm. Og kom så några etter, 17. Og da jeg var 14 år, da slapp jeg arbeid med menn. Og så igjen har jeg arbeidet. Altså, jeg minnes ikke noe. Så du måste arbeta för att Hjälpa till. hjälpa till ja. Hushållen. Ja. Det var allt till hushållet. Mhm. Luka för att du var kanske tjej nu år gammal. Ja, det var sånt. Det är inte som du fick. Ja, det var ikke vi løn. Nej. Nei, det var så som hørte til huset. Ja, få sin inte bort där och så. Ja, det var mest man bæra kål. Vi var jo ikke, det var ikke køyren til husene. Og kålet ble lagt ned i her som sjønsens er bygd. Og så skulle det bæres ned igjen. Og båter kom ur havn ved kålet. Det var ikke en 3-4 måneder kanskje. Så ble det kjøpt så fratt som evner var til til. Mhm. Og så ble det brukt om morgenen. Men alltid måtte spæres. Mhm. Det var ofta kallt i jokken i hjeltøyer. Til hothuset var i kjattleren, under køkken og stoven. Og her var leia grunn, det var oppe i middelstøynene. Ja. Og det var så godt for hothuset litt. Hothuset just det vel. Ja. Men samstundes just det oppe i stoven og køkken. Lea sier hon minnes at ta om jøltøyer, jøl, ta for pappa, jeg sier pappa til det, han har vi gjort alle tøyene. Var han soringår? Nei, mamma talte så nek vi var. Ja. Nei, pappa var jo Ja. Mamma talte så nek vi var, og her satt det pappa. Og jeg hadde hun lærte åkken å si til han. No. Så vi ødla har sagt pappa, No. som soringar. Ja. Og hun myntes at pappa førte havnar etter avrokningene. Så han var nästan alltid i Sojaskip. Och så köpte han forskjelligt. Och i havn. Och en av ferierna till han myntes Lea. Att han kom efter här han köpte linoleum och lägga kaksgolv. Mhm. Så jag tyckte skulle juica så nek. Det var bara ett lä av tomma vi. Ja. Så det just det upp i köknen. Mhm. Och Lea säger till hon myntes efter ta pappa lei till linoleum i kaksgolvet. Ta blev vit syskene, alltså det vill säga Lea och Rott och Och hon myntes gott att hon myntes ju man tog jag gänga, men tog jag gänga fram vi. Då jag tar sett ett skrun som för att jag vara. Jag lagt till över kläskrune som pappa hit han var till chips. Mhm. Och i hororna, stod i hororna, mellan köken och stovarna. Så skulle vidbötten vara här, men han arbetade i köken. Och då han hade lagt det här, ja, ta torrtjon inte stöja linoleum, och hon vantade att hon får ny köken. Hon sa bara att jag tonnade ut sin. Visste inte att tempo låg om det, ta tog inte på. Så det som bötten är. Mhm. Men det hjälpte väl på att det just inte så ytterligare Mhm. i köken, men kallt var det att han var ut. Ja. Da vi kom ned og da jeg koldt vær, da var vaskefett og vasken, så var alltid user om man er fetten. Det var kallt. Det var kallt. Ja.
Så det är det. Men så blev det kika. Mhm. Primus tendra var en ganska. Han var allt. Han var hänt det här var ta. Mhm. Men jævla så var det ikke, altså, jævla gaver halte jeg ikke at jeg fikk før jeg var i Osland som 18 gammel. Ja, du får til Osland at lære, Arbeid, at arbeide først. ja. Ja. Og Anne Bøttakere, hvor gammel var du? 18? 18 år, ja. Og så valgte du at få lære i Osland. Ja, så ble man bøyet her. Ja. Jeg kom at kjenne en almindelig fitta mann her i. Som jeg først arbeidet til som håndlangere. Han bygde hus. Da jeg arbeidet til honom og jeg gått halvt år, da spurte jeg om jeg ikke ville lære. Og vi snakket så sammen. Og han bjør meg arbeider og løn alle togene. Mhm. Så klarer jeg det. Og så lærte jeg det. Så jeg er Oslands Svennapreg. Ja. Som husa smyr. Og hvordan først så var jeg i skolen Nei, til å lære? nei. Det var ikke synter og brevskål, Ja. konstruktør. Mhm. Men det gjør jo ikke livet, jeg stod til. Nei. Det var sånn jeg var gjør. Da du kom etter til førjer? Ja, det var arbeid til landstorskurs. Var det hun at ta du så var i Osland og i Jølver her i Bjørn? Ja, her var det mye sånn. Var det i Rettjavik? Ja, Ja. det er rett og slett. Her er det sikkert så akkurat. Ja, her var jævla litt. Ja. Ja. Og da var vi forlovet, ja. Amma du nu, ja. Hva år var det til han var? 45, 1945. Så du er på en 18 krutsk? Ja, borte. Ja, så det er kanskje likevel preka togina sintur. Ja. I fargen var det øyelig smaligt. Ja. Det var negre menn som ikke arbeid her. Skipene var sagt, negre menn var deier. Altså, vi snakker om ringa togir i det, men vi kunne ikke ordentlig snakke om bjoja likevel, det var ikke sånn ta. Tvattligt. Verre enn så. Nei. Pengar var i ånds. Og skipene ble så høyt, ja. Ja, det mistet nekkskip. Ja. Og jeg har hørt at åndskilland har mist møyre menn i krøynen, 17 krøynen, forhold til folketall i en føringar. Ikke Russland, og ikke England, og ikke Amerika. De som var i krøynen. Ja. Det her var møyre misse av, ikke sant? Ja. Vi var så framme. Så det var flere føringar som døg. Det var også flere saltfringar som døg under krøynen. Pappa bodde min for eksempel, Christian, han ble skåten av en tysk konfliktvare. Han var i en dansk skip i Grekenland. Ja. Da tyskeren tog i Grekenland. Ja. Da la han ved en skip her i Grekenland. Og da tar skulle sykle ut fra landet, da ble det skåten av en fliktvare. Og jeg har hørt at han var på Brunnes, det var ikke man stort, og han kula rakte han og han døg. Og amma til sjæl i tidlig husen her. At sjæl fra Englands konges som greetings kallar det ikke. Ja, halsa. Fra kongen til halsa til amma. Og i samband vi til er sånne rennere. Døye og i krutje for frøyød og frals. Ja. Jeg råkner alt det som da visste om hva finnes så. Og i Osland, her ble så den første døtteren til ikon, eller Ja. den øyneste døtteren til ikon født. Ja. Vi kom i heim og i 1944 og giftet heima Ja. og først iverrett. Og ta hos ned skjermen med avren som jeg arbeidet til. Han har bjør åkken en leilighet som vi tatt innrettet selv, om man nå er. Og da vi får i heim, ferie, da var det etter akkur småting, akkur liste og mål akkur.
Och han säger vi och att jag skulle vidare för till bara hem. Mhm. Och då vi kom efter var allt perfekt, allt var måla. Och det häckar flott ljusa krona. Bror gav från hem. Så det finns han för tajman. Ja, Ja. inte här men den är. Nej. Ja. Var det han som hunker här uppe? Ja, så Ja. Innan husen. Okej. ja. Så det var nog snägg år tillsammans i Island. Det var knappt 6 år. Ja. Och så flottigt hem. Ta värre Ta var han. sonen inte till fötter ta pappa. Nej. Vi slått i hem i Einaltrus. Han födde för 3 år. Ja. Ja. Till sig fastor bara ta var hon. 8 år. Ja. Mm. Akkurat 8 år. Och nu födde i februar. Va? Mhm. Och vi kom hem sånt igen. Så det som jag har upplevt till är synder överse baddommer än till vi var inte jävlen. Ja, tema det var. Ja. Det är också vi att hemma spegel gaver och Ja. mat och sånt. Netto. Ja. Tog bättre. Men ett annat var också Mhm. ta vi då gift och kom hem åter. Mhm. Ta löjt jag gjøre fargen. Sjøen på at jeg var for litt. Det var ikke gav tøyer. Det var øyne ringa tøyer. 18 krutje, ja. 18 krutje. Mhm. Men jeg fikk arbeid i Vestmann ved å gjøre demningene, skjevdemningene. Det var i utlært timp med. Mhm. Og da fikk jeg arbeid her. Og jeg bodde først i hotellen som var i Vestmann, som nekker arbeider i Østenbo, men så fikk vi løye en hus. Mhm. Og så kom mamma den Vester. Og Evald og Sonja løye sammen ved oss. Det var en stor hus, og vi var bare 2, ikke sant? Ja. Og mamma den fastet den var løye. Mhm. Så vi var det sammen. Men så ble jo, det var ikke en 2,5 trus, ja. Mhm. Og vi det ble ikke arbeid om jeg nødjar på demninga. Det ble stilt igjen 2 måneder, eller trutjar alt. Du tar for ut at til Saltafyrer. Du bor i Rasmus. Og om at du får først, når det er åren, Mhm. det var ikke køyrande til Vestmann. Det var et ordentlig strøy. Mhm. Måste man båt? Ja. Først i bil til Kotlafyrer, og så vi båt. Helst til Havnar først. Trønder og Streim og Siltet. Okej. Men omkring det er alltid det skilte Kotlafjord, og så innan Skalafjord. Så så du alt sånt alle rundt. Det var en dag hvor det var. Mhm. Men 17 ta og Evald og var ansammatler. Ta langt ut en båt og Kotlafjord, og kom jeg kjenne en mann. Jeg var i husen som måtte en båt. Mhm. Og han bjør jo akkurat at lena båten, da vi får hjemme weekend. Så ta silte vi på en aløy. Mhm. Det var så døyligt. Men det som jeg sier, det er her jølene, 1922, Mhm. og Amadou var han hjem til Saltafyrer. Jeg var ekte til arbeid når det er. Men jølagaver, det skulle helst være å ta. Og det var gode kjattlere, nede i husen som vi bodde. Og jeg fikk fatt og trøpetter. Mhm. Og jeg så at jeg jølagaver. Jeg minnes vel at jeg gjorde vøkker til omdøna. Ja. Og Gusto, det var så jangamle. Døtter Rasmus. Ja. Det er at vi var så nærmest. Jeg var bodje til mamma Gusto, Ja. og amma var siste til pappa. Mhm. Det var dobbelt siste pappa. Ja. Så det var 2 session gift vi går ner. Ja, nei. Ja. Og vi drokna i teg som akkur ekna. Mhm. Så jeg gjør det vøkker til det her, og Per var en måned eldre inn Amadou. Mhm. Per, son Rasmus. Ja. Og han fikk en trillebør. Alt gjør det i urtræet. Det var ikke kjøpt som så. Nej, ja. Og dann så vi træet og ganske anker skjeimer som vi er i. Mhm. Og det var øyelig frøyet, og Ja. jeg malet det gjort det pent. Ja. Det var så jævla gavn at ta ut høyen. Mhm.
Och det var det mesta som bötterna fick och det var det som pappar ett land är gjort det. Ja. Att köpa, jag hade inte fick snacka och hur var det dåst. Och helt du att Och pengar var det inte köpa för. att mammor bonte och så gömde till Ja, jul och halt så gå sig. på Ja, den och ja, ja. omvärlden. Ja. Håll sig. Till att Gustomma, alltså mamma tog in, länge mamma in. Ja. Hon bant mig. Ja. Lika in till, jag hade nästan, jag vill säga det första året. Ja. Så Ta nettopp. hon var 4,5 år. Ta. Ja. Halt här upp. Här bant hon standväck till. Ja. Böten och omböten och länge omböten. Nettopp. Jo. Hon var en röstkon. Ja. Och nu då jag säger att det mäter om det att hon har varit en sera vit i mamma. Ja. Ja. Och Leo och jag var snacka om det. Och vi är samt och i tog. Vi är ju samt om mäkt. Men det är vi samt om. Att vi har varit en vitiga kloka mamma. Hon dotte väl. Affära vi och öron människor som kom i alla henne. Det gör det. Det har vi alltid mest, att du ville nekva av mamma din. Ja, det är allt sikkert. Den kom. Det var ikke av ånken heller. Nei. Og var øyla gav vi søgne bøtten, åttan har fått kjela deg, åttan har spittla deg. Ja. Men jeg synes hun tiltekken for å være bærsøy. Og jeg minnes det selv. Ja. Hun var så mye gammel, så at jeg... Ja. Jeg råkner vi, jeg har vært jo enn i 18 år alltid, og hun døg. Ja, hun døg i Tjejefors. Du sier det? Ja, så har vi sier det, ja. Hun døg i augustmann og Tjejefors. Så jeg hadde omma min døg i åren hun, altså konan ikke der. Akkurat. Svierdøtter henne. Ja, nettopp hun døg i 6 år. Ja, hun døg i 8 år. Og et slått litt lagt, og et godt kan det godt si om henne, og sinne tar, og Inger konan min var deg, og jeg får til henne, så fikk jeg hals henne. Da tog hun halsnammer og sier, da var det bedre. Det visste hun. Hon har prøvd det selv. Ja, det. Var det bort at noen sier det? Ja, det. Ja. Jeg var ikke så mye ferdig grever, jeg hadde ikke. Jeg hadde en støv under bør. Ja. Jeg var 16 da om at og det minnes jeg vel, at jeg tok øyelig herste på det. Ja. Og selv om det også er ødla, men mest på det. Ja. Det er ikke bare å si at. Nei. Helt sikkert. Og det synes jeg mest man misser som døtja knapplige, og hun var så øyne døymen som der kom øyelig overst da. Ja. Og øyelig stort sjuk, og døy så av kreft. Ja. Det var minjen, hun var cirka en måned på hospitalen, ja. Akkurat måned, ja. Og vi tvinges ikke sagt for vel igjen, at det ble ikke fortalt for i åkken. Nei. For at hun følte, og at hun får dødja. Nettopp. Så hun ble forvøyk, og vi kunne ta seg igjen om det. Ja. Det har gjort det særlig her, stelt du ikke det? Jo, det er alltid. Det var bedre hvis vi visste det, og vi kunne ta seg igjen. Ja. Det er bedre, nå halte jeg at det er friere. Jeg heter så veldig 6 år. Ja. Ta sett og laknene, og det er ikke så nek. Nei, laknen sier for meg at han skulle operere henne, og det var en løydel operasjon. Ja. Og så tror det er bare så. Bagatell. Ja. Så hun var så rask, hun gikk opp i kvant det. Ja. Løyke inntil hun ble opereret. Ja. Og hun kom omgang til atter opp av føtter. Men ta i man så, altså opplevde noe som hendte så knapplige, og hva tok man så? Minns du noe til det? Nei. Men mest litt nok, du kom så gjør. Ja. Som mamma den sier. Ja. Det var bedre, sier hun. Ja. Ta følte jeg jo, altså, hvor skal hun være ved meg? Ja. Det er helt sikkert. Og så spekler jeg, så har du familie og viner. Og... Ja, nek var det var vi, helt sikkert. Og så började jag vidja en kona som
som var blivit åtja en vad inte helt annan år. Ja, helt annan år. Ja. Ja. Och en som du har känt allt ditt liv. Ja. Hon var gift vid sista bandet där. Ja, näst. Ja. Hon var gift vid Leifberg. Ja, Leif. Det var som Maria. Ja, näst. Och tid blev så gift. Ja, vi blev gift. Och tid var gift i 20 20 år. år, ja, gott och väl 20 Ja. år. Ja. Intill hon så døde till så helt annan år så ja. Ja. I sommar 2008. Ja. Ja. Långst av det för en gräv. Ja. Och 21 juni. Ja. Och du blir att säga till att det är gott att vara gift. Ja, det är säkert. Så man säga att själv om du var trus år om att och du så var en eller två trus. Ja. Då du gift med Maria. Ja. Så fick du det näck gå år alltså. Ja. Vi fick ju gå. Ja. Helt säkert. Och Onkel undras kanske att folk som har varit gifta näckvar och blev ancha att lunch med över. Att det är så man finner sig med att det kan vara så stort så men det kan nästan vara lunch. ja. Det fick ett öliga gott honligt hem. Och det var så här i husen här först bodde i den husen men så hade bo här. Ja, vad du ta och där vi bo i Klaxvik i 24 år. Mamma då nu är. Ja. Och vi dotter bara 2 barn och de var bäge gift i Saltafyr. Märkligt nog. Här som vi bäge var fra. Men det är inte bo här. Nej, det är inte bo. Nej. Vi hade bo i Västmanna och i Havn, Klaxvik och jag vet inte det inte bo. Ja. Jag bo först det var ett. Ja. Jag sov när det kvanna sånt det var via i Svin och hattar och i kyrst. Skottland. Så känner näck folk. Ja, Kan känner- vara det mesta du byggde alltså att arbeta vi. Det mesta alltid var kajer, havner. Okej, ja. Ja. Så jag för att bygga för mig själv. Ja. Så du har ju fel samman vid en örmanne. Ja. Jag arbetade först samman vid Rasmus och vi dotter att maskiner samman. Och gjorde vägar, för exempel mittelskapen och sand. Här har jag ju så förresten lunch och väl. Och skåpen. Jag dömde mig väl, skåpen var starkvitt. Ja. Och ta i så för att göra havner, så skulle jag ha dykkare. Och det blev Alexander Abrahamsen och Sine till honom. Och ta arbete vid näck samman. Alexander och vi. Ja. Och så är vi så flott i Klaxvik, så näck var arbete i Klaxvik. Och jag alltid att utan att rejpa så var det mest som gör det tillböjen. Alexander var inte så näck vi nu tog. Och då jag kom i Klaxvik så kom jag arbeta näck samman vid Ekvangera Loj. Och han har inte näck heldur vid det. Ta var det mest som vänner vi att göra till på. Och bjöd upp på forskjellige arbeid, og det gjør de så. Og jeg var så formøver. Og det arbeidet tatt sammen. Jeg kan gjøre det. Ja, tid har vært god vinn. Ja. Vi har gode viner, og jeg er det enda det. Ja. Alexander tog veldig deg for nekvnar, så ja. Men dronjen er ikke ødelbøttene til Alexander, jeg er ikke øyelig. Gav og vinerlivet med åttan omtant her. Så han er deir. Alexander, Ja, nej, han minnes det vel. Ja, nek var så ja. Han stod. Ja. Jeg halte at det var det 51 eller 50 i han dag. Og konan så røys nu deg, men det er 17 ja. Og det var almindelig fitt på. Så jeg har opplevd nek ved så måte. Og så 17, og så Trujefors, ja. Ta blir Christian Rasmussen, verkfrøyng. Ta gjør det vita fel. Ja. Og hadde til å lykke inntil alt for heisen ta i 50. Ta gavest vidt. Og det meste som vi gjør det ta og det var i havner. Jeg gjør det flere kajer av Skala, og Runavik, Vestmanna, Møvai, og flere steder. Og Strandon?
Eller var det åren? Strand, och det var åren, ja. Ja. Det var Christian ikke kom, det var Jan Okej. Sara. Så Svine og Kyrkje og Hattarvik No. og Nordetle, Ja. Kvannasund jeg sinter, Viarøy jeg sinter. Vi er i midten Kvannasund og Viarøy. Det har gjort jeg også. Det var just det mye navn. Ja. Det var godt. Så du var i Røsnek rundt, men så funnet bæge et eller annet. Det har funnet seg kanskje ikke merksalder, men bæge bøtten til at det er forutsalder for det. Ja, nettopp. At arbeid et eller annet. Fist. Peter fra lærer, Ja. som man bodde så i Jafet. Mhm. Og hun domte så vel der, fikk nekva viner. Og da han så fikk henne kone, så giftes de her, og bygde bo her. Mhm. Og verste som han arbeidet, ja, det var røysen her, så det var naturligt. Ja. Og faste døgn, så kom Johannes og hon sammen. Mhm. Bøntene Heimbø, Ja, her er Saltafire. Saltafire. Ja. Og de giftest, og selv om det var naturligt at de sette bygg hver. Mhm. Så hjelpte jeg Heim og barn via få hus. Ja. Ja, du bygde den. Ja, først, når Jan føtter, hva var det? Tjejalfjers. Ja, Så tja okkon, det ble bygd 6,5. ja, nettopp, han er føtter etter høyt. Mhm. Ja. Og så var bareshus byggt år. Det var byggt i 72, ja. Arninga var født. Mhm. Ja. Og så ikke så tid alltid, så tid bor Klagsvik mest. Ja, at og de var så ung. begynte mamma denne lunsja, tid var Ja. det født, og hun ville ha ammebøtten slippe å Ja. være sammen med Tøymon. Så da måtte man sikla sånn til Ja, Klagsvik. det var ikke køyrende, det Nei. var sikkert ofte boja lunsj. Ja. Og vi snakket så om det her, og ta på arbeidsnæg ved sjur i Øsne, i havn og være sted. Mhm. Og vi avgjørt så at jeg røyna for grunnstykket her, Mhm. og det første som jeg fikk gjort av grunnstykket, det var fra Leif. Mannen som Marie, som er 17 gift seg. Ja. Han åtte bøyen her som husen i kjøkkenstand. Ja. Det er nødvendig husen vi Ja. bygde i Santa Ja, Fe. oppe av Gerravinnen. Vi gav den, ja. Og han åtte det som var bøver, og hitt var så fra festen til Roland. Og han var svier på bare, så det var Nei. ikke veien vi tog i morgen til. Kommunen skulle gjøre det bitte bygg med fisk, og det ble sinter. Mhm. Sinter av boja. Ja. Vi selte så husen som det bygde Klaksvik. Det bygde Klaksvik flere år fra man. Ja. Var tid første bytje oppe av Gerravinnen og Saltafire? Jeg halte Mest det. at han de gamle husen som Ja, var jeg halte det vi tog det først. Ja. Ja. Det her stod en gammel lahus, Ja. og så er det de første som har bygd Ja, det er vidt boja, men kommunen fikk det bitte bygg, gjør det vi ut og ble kloakk og sånn. Ja. Og så får det bitte beina vi. Ja. Jeg Men vet det jo var det. så sånn at flere kom på en av det. Ja, det kom beina vi først. Det tycker det var livet i 46 samma år som om att döje. Ja, passar. Och jag vet om flere hus som till döms där chans där vi tar väl lite nutche fors och att jag vill öla shout in i husen. Ja, ja. Jag räknar vi att han menar det var Arne. Ja, Ragnar också. Ja. Ragnar och Meina i boje. Så det är mest att jag vill göra mitten 6 och nutche fors. Ja, nettopp. Nu är det bara en väver som hör till bygden vi Nettopp. husen där nu. Ja. Här bor så du och Maria. Jeg har bor først om at nå er, og fra 16. juni flottet vi inn. Og jeg mener vi får 9. 5. september. Ferie. Ja. Ja. Juni, juli, august. Så Men- var men- 3 måneder. Ja, og i tøyene var hun nemlig å vidja i siste søgn i Danmark. Og i nekra viker, så at hun sier også Ja. at hun var bare gått en måned i huset. Ja, det kan passe, ja. Så hun var først vidja siste i Danmark, og så var det tid til ferie. Ja. Så vet at de alltid atla til. Ta i husene var lio, så skulle vi fære en ordentlig ferie. Men da var hun begynt å føle seg sin ytla. Og jeg minnes godt at jeg sier vi henne, at fære til doktoren først, og få vite om det er noe alvorligt.
så kunne hon färra. Och hon får så, och doktorn säger vi att det var stress. Hon Och är så. gott det var färra en tur. Ja. Vi får så till Portugal. Ja. Och här var det såna veckor. Vi vi bodde takt vid Bergstrand och tätt om jag kom Berg väl. Bara lite stranden och dasa. Och hon var vid med den första veckan och den 17 veckan kom hon angant ut. Nej. Jag prövar att släppa hem Arin. Vi skulle vara 2 veckor. Men det låg inte fyr. Hon lade det mest sånt. Det 17 veckan. Ja, och vad lackna tror han i ösne? Halt jag lackna det. Minns inte, men... Jo, det är allt jag vet. Men här var inte jag gör. Nej. Vi har alltid minst ösne att kvällt i eftertid kom jag hem. Ja. Att det samma kväll eller kvällt i efter. Ta värren långt och för. Ta måste ju långt sår vid ambulansen. Nej, det är ett. Det är en efter. Vi kom hem. Vi just i ögonen natt i Danmark. Där vi kom i 8 år. Så kom vi hem. Vi kom hem och lejade. Och hon låg sången i söndagen. Och manna morgon kom doktoren. Och han kallade henne sår på den vägen. Hon kom angående till höjden. Nej. Och det var 6. september. Ja? Jag säger, ja, hon fick inte nekva tog ut om Nej. Snöte som det kan vara. Ja. Och Marie och jag bor så här och jag är 15 år. Här uppe. Det är att det är dårskift. Så säljde de till husene och flotte Åman och Jesus som är husen som Maria har bo i. Ja. Som Leif byggde, som de byggde. Ja, så någon första tjonarvans. Ja, nämligen. Tog att här som vi där bor uppe, det var så nekva trappor. Ja. Och hon blev så lämmen, Maria. Och sen är äldre. Ja. Och nästan forsar. Och hon är löjehus just nu ut och tar angel löjare. Hon säger så att vi skulle bara slita om man och så vill det här inte möter helt. Och så gjorde vi det, ja. Och jag har sagt då vid ankran att jag får bara sälja husen och göra Marie så intressant. Och Bodil och Frau var akkurat börja bytja ta. Så det jag har haft detta rösene. Och Frau, han är inte byggningsmävare, han är inte hov till. Så kom det. Bättre bilar? Ja, jag tog bättre bilar. Ja. Så akvällt så kom det berg in här uppe. Och så spurte de om det var allvara att vi rättligen sälja. Jag säger, jag får ett affär dig som är atle så. Jag spurte vad det är. Jag så säger, jag tar det, ja. Och så var det klart. Och så, ja, och vi skulle släppa bygg vi här, inte så var det klart. Ja. Det var en gammal hus i Sovut. Och vi gjorde nog sådana här ommattor. Ja. Vi var rättliga. Det här blir en virkelig dålig. Ja, det är faktiskt ordentligt. Renovera igen. Ja. Det gör det faktiskt allt som du bara. Så att du var nästan fors. Nej. Någon Ja, men jag flöjde också. Ja. Men det har jag alltid varit. Du arbetar än. Ja, det var det löjt. Byggt forskjelligt. Ja. Inrätta forskjellige hus og rum til åkken i familiene. Og så synder jeg av skolen, fyrer, tveinhet og sånt. Ja. Ja. Så smattigt. Og du velter. Ja, synder. Og jeg legger epler, gå røtter. Ja. Det är hobby och kan man göra. Ja. Helt det lägger sig bara dodja till 19. Men så ja, hon tittade så 20 år samman och så hållt andra år sedan alltså i sommar 2008. Ja. Och jag någon till i gosse så hållt år eller så blev Maria inte värre fyra. Ja, och var näck var pyn. Ja. Och så till ändan blev det grått att det var kräft. Ja. Och det var så synd örvelse till att vi henne kom till tåsa. Ja. Om det. Och hon tog sig just om det själv. Ja. Jag vet inte att dodgat. Anken av och vantla jag tog. Nej. Så hon var så rask lugnt så. Och så frisk och så gott ut. Ja. Pen gott.
Då man höjer alderen och det utvarten så tänker man bara ja. Fyra fors eller något. Ja. Hvordan går det så är det. Ja. Men då man känner völkene och ser hur frukt det är så ser man att det kunde gott haft några år att rätt. Ja, netto. Det ser ju sjuka att lock kom in. Netto, det är det som är. Ja. Att låta onkeln är det ganska en man lucka eller. Netto. För det är det för det kommer det just då. Ja. Ja. Jag får säga att det är bättre att det säger att vi är tror för så frisk när vi håller trus och sjuk. Ja. Det är helt sikkert. Ja. Det är inte så att vara sjuk och helst kan man det 25. Man säger hans batch. Han var smörren. En 5-6 år då han blev sjuk. Hela blöjning. Och han levde till han var något och trus. Då är så. Det var inte lov. Nej, och näck var. Fick inte sagt och inte ankan lim. Röst faktiskt. Ja. Inte listra i så. Nej. Så det var inte lov. Trolliga för att det var gammal och ja. Om man så är vajkor så det är 90 år men jag tror jag frisk. Det är det. Akkurat är det man blir äldre. Ja. Akkurat ting. Aldrig känner jag samma att säga. Nej. Men så tar det väl att det närskas jul och bötnene, abba-bötnene. Og lenka på bøtten, ikke minst. Ja. Og jeg har kjøp i unga jølagaver, utan til lenka på bøtten. Nei. Det er det øyneste som får jølagaver, ja. Det er det viktige. Ja, det er det viktigste. Ja. Og hva er det etlo? Ja. Det er alltid det. Lenka på bøtten. Ja. Ja. Og det eldste nøytjene. Etla nøytja. Jeg er også i øya så er vi tølene. Jeg halte det er 8 abba-bøtt. Ja. Og nøytja lenka abba-bøtt. Ekta. Ja, fra så sier Bøtt nøytja med. Ja, genetiskt ett lös, men så är det en stora familjeträd. Det är ju gifter 20 år vid Maria. Ja. Så det är öliga tatt och nekva tajmon, de känner bara det som appa sig. Ja, det vet det. All bøttene kjøtt tajmon. For eksempel som de eldste appasinen her, da var det 12-11 år om man tar av døgn. Nei, da er jo i appedar av døgn. Ja. Da er vi giftes, rettere sagt. Ja. Og vi kan godt si at fra første dag, da kallar jeg tar meg opp. Ja. Og da tykker ikke du hva sier han. Nei. Jeg minnes godt, det er ikke nekvar så igjen. At Einar tjaten fylte, og vi kom inn i kjattlaren, Marie og jeg. Og her var det flere viner til hånden. Tar nekvar i 20 år til Einar i tatt for 30 nu. Og da presenterer jeg noen hatter om min og hatter appen min, sier han. Og det var ikke kommentar. Nei. Ja. Jo, det er mislykkert jeg som ødlin. Det skulle det var også mislykkert jeg om det. Det er så helt sikkert. Ja. Det er så raska vi ikke. Ja. Det er det, helt sikkert. Ja. Det er deiligt. Og så husker jeg at nå du fortalte synder fra du verslig. Fra tunnen løyve. Ja. Og så kunne folk gjøre seg en lille mynte av som nu husker jeg at spørre deg noen spørninger at i enda nå. Ja, bra. Og tar